Hej allihopa! Idag ska jag berätta om en stor och växande marknad för produkter som främjar vardagsaktivitet. Till exempel i form av stående arbete. Det finns företag i branschen som omsätter mer än 1 miljard kronor efter några års verksamhet. Mitt namn är Stefan Westergård, VD för Fridesk och uppfinnare av vår första produkt, vår deskriser eller ståskiva om man så vill på svenska. Jag har en bakgrund som civilingenjör inom ergonomisk design och har gjort en MBA-baserad komplettering. Jobbat brett och internationellt, bott i flera olika länder och jobbat inom både teknik, marknad och ledarskap. När jag för många år sedan ville bara stå upp och arbeta så blev jag frustrerad. Därför att det som fanns på marknaden var antingen för dåligt, för enkelt eller för dyrt och komplicerat och ofta fult. Ingenting som jag ville ha vare sig hemma eller på kontoret. Så jag beställde mig i ren frustration och tog fram en lösning som skulle vara enkel, smart och flexibel. Och jag lyckades. Jag står här idag lite mer än 1,5 år efter att jag sålde mina 10 första deskrisers själv. Idag så har vi kunder i hela världen, fått iväg en containerlast bord till USA och har sålt mer än 2000 enheter. Så vad handlar allt det här om då? Jo, en enkel lösning för att kunna stå upp och arbeta. Fridesk Deskriser. Enkel att höja, går att ställa in i olika lägen. Lätt att sänka. Platt och diskret och nedfört läge. 2 storlekar, båda 2 är lätta att ta fram och ta bort. Detta är bara början. Vi har en mängd nya produkter på gång som kommer hjälpa användaren att vara mer aktiv till vardags. Med de fördelar det innebär för välmående och produktivitet. Jag ska berätta mer om det senare. Vad är er egen uppfattning om vardagsaktivitet? Kan man ersätta löprundan eller gympass med att ha ett ståbord? Jag behöver inte svara på det än. Jag kan lämna obesvarat. Jag vill vända på det. Räcker att gå till gymmet eller ta en löprunda om du är passiv till vardags i övrigt. Sitting is the new smoking. Hur många känner igen det? Ganska många. Och så är det i Sverige och Norden. Det börjar bli bekant. Men tittar du i andra länder så är det inte bekant. Men kunskapen växer. Och efterhand som kunskapen växer hur viktigt det är att vara aktiv till vardags så kommer marknaden också att växa. Nästa fråga är hur viktigt det är just med enkla, smarta, flexibla lösningar. Och det kan du själv få besvara. Vill du ha enkelt, smart och flexibelt? Vill du ha komplicerat och stationärt och inte lika flexibelt? Men jag vill hälsa er varmt välkomna. Vi har idag ungefär en halvtimme tillsammans. Jag kommer att prata lite mer än 20 minuter men lämna tid kvar på slutet för frågor och dialog. Jag är såklart här då för att jag vill att du ska investera dina pengar i Fridesk. Men jag vill också ta tillfället i akt att inspirera till min vardagsaktivitet. Att få dig att stå upp och arbeta eller läsa tidningen eller rita och teckna eller bygga Lego eller vad du nu än gör. Och om du redan gör att du får en kollega eller kompis medarbetare att göra. Och jag vill se dig, om jag framgångsrik idag, som en ambassadör för Fridesk. Om du tycker det är intressant som jag berättar och du vill bara stå upp och arbeta men kanske saknar en enkel flexibel lösning så finns ett enkelt lösning på det problemet. Gå in på hemsidan och så klickar du på köpknappen uppe till höger. Om du dessutom gör det idag så har du som ambassadör för Fridesk 30% rabatt. Så skriv in investera i Fridesk utropstecken och dagens datum vid köpknappen. Okej? Okay? Vi vill utmana alla att stå upp och arbeta. Och med det så har vi haft full fart sedan i höstas. Men första fasen vi kom ut på marknaden och gjorde en private placement i höstas. Sen är så satt basen för expansionen. Det handlar om alltså att bygga en liten, effektiv och skalbar organisation. Det handlar om att vi har fått ut 3 prototyper, startat produktion av en ny produkt och lanserat 2 nya produkter som jag kommer att berätta mer om. Vi har också gjort planer och börjat redan agera på hur vi ska jobba med e-handel, PR, social media. Ni kommer att se goda exempel på det här senare i presentationen.
Och med det är vi nu redo för att ta det riktiga stora steget ut i världen med en global och kraftfull expansion. Vi vill utmana alla till mer aktiv, hälsosam och produktiv vardag. Och det vi gör för att uppnå det som jag nämnde, smarta, tillgängliga lösningar för vardagsaktivitet. Men tillgänglig som egentligen är just enkel, flexibel, den ska vara ergonomisk, kostnadseffektiv och det måste vara estetisk. Vad vi gör det för, varför? Jo, det är två saker. Öka välmående och öka produktivitet. Jag ska berätta om hur man gör detta, bland annat genom stående arbete som ett av några sätt att vara mer aktiv till vardags. Jag ska berätta om tre saker. Marknaden, vår första produkt, hur det gått med försäljningen och dessutom vår utvecklingsroadmap. Först vill jag berätta varför vi älskar så mycket det vi gör. Det är klart att jag älskar att bygga bolag och tjäna pengar, expandera och skapa lönsamhet och aktieägarvärde. Det är jätteroligt. Det är också jätteroligt att få den feedback som vi får från våra kunder. Jag ska kunna stå en timme och berätta om alla citat, men jag ska hålla det kort. Lärare och elever är gladare, mer positiva i skolan därför att de har större flexibilitet nu med vår desk riser och kunna stå upp och arbeta och dessutom kunna sitta ner på golvet om de vill det. Det är en lösning som fungerar bra för dem som är stabil, portabel och lätt använd. Vi har exempel på folk som har haft ont i rygg och nacke och blivit av med det på några dagar. Exempel på folk i andra länder som har gått till chefen, kanske i något sydeuropeiskt land, och bett dem få ett storbord. Och chefen säger nej. Det kan för oss vara svårt att förstå, men man ska vara medveten om att kulturen är helt annorlunda i andra länder. Här skaffar vi motoriserade storbord och för att förenkla, det gör man inte i de flesta andra länder. Då behövs en enklare, mer flexibel lösning och det har de fått nu tack vare Frides Desk Riser och kommer tillbaka till oss med värme och fantastiska kommentarer. Det värmer lika mycket som att tjäna pengar. Så låt oss titta då på marknaden. Finns det en avsättning för produkterna? Vi ska kolla på två frågor. Det ena är möbelbranschen, storlek och tillväxt och det andra om vi löser relevanta problem. Nu ska jag först säga på möbelbranschen, vi är egentligen inte ett möbelföretag. Vi är ett livsstilsbolag som på bred front vill verka med produkter och lösningar för en aktivare vardag. Stå och gå och rör på det mera. Jag kommer ge exempel på att vi har en utvecklingsroadmap som handlar om mer än ståbord på det temat. Men visst, just idag så är det klart detta som är vårt smör och bröd och där ska vi titta på möbelbranschen. För detta är ju en möbel för stående arbete. Och väldigt kort då. Bara i Norden så ses en stor mängd skrivbord och det finns en massa skolor. Vi har exempel på en skola som har köpt mer än 50 stycken desk risers och just beställt ett gäng till. Möbelbranschen är stor och den växer i Europa, USA och hela världen. I USA så är stållösen det snabbast växande affärsområdet inom kontor. Här har vi exempel på Verdesk, det här företaget som har kommit upp i en försäljning på mer än 1 miljard kronor efter bara några års verksamhet. Jag kommer sedan göra en jämförelse med oss och Verdesk för att ni ska få en känsla av den potential som finns i detta. Folk arbetar hemifrån, mer och mer, det växer. Det behövs en enkel lösning för hemarbete. Och frågar man då, Technavio, ett ledande marknadsinstitut, vad ligger bakom den här ökningen? Som säger att de inte är modulära, enkla, flexibla, ergonomiska lösningar. Alltså precis det som Fridesk står för. Så med det så har jag sagt att det finns en stor och växande marknad. Nu ska vi titta på vilka problem löser vi. Det finns två punkter, ergonomi och arbetsmiljö. Och livsstilsrelaterat. Och egentligen har jag sagt att vi är ett livsstilsbolag. Så det är egentligen mer den andra punkten som är vårt fokus. Men på vägen dit, har du dålig arbetsmiljö, har du dålig ergonomi. Eller har du lösningar som ger en dålig arbetsmiljö och dålig ergonomi. Så kommer inte du vara så intresserad av att vara mer aktiv till vardags. Det är det andra problem att tänka på. Alltså det är också viktiga frågor för oss att ta till vägen till vardagsaktivitet. Problem med nacken är jättevanliga. Teknik, paddnacke. Begrepp som vissa känner igen. Ryggproblem. 80% här inne har haft eller kommer att ha ryggproblem. Oljud i öppna kontorslandskap och i skola är ett stort problem. Övervikt.
Att amerikanerna var något överviktade, kanske många hade en uppfattning om att det kostar 147 miljarder dollar per år, det ska dubbla till 2030, det kanske är en överraskning. Och att europeer också börjar bli mer och mer överviktiga kanske inte var lika känt. Om du sitter ner hela dagarna så ökar du risken för mängd livsstilssjukdomar, till exempel typ 2-diabetes, vissa cancerformer och hjärt-kärlsjukdomar. Du får en högre risk för förtida död. Och då kan vissa säga, men jag tränar ju. Ja, och det är bra. Det är bara att du ska träna mer än en timme varje dag för att motverka effekterna av stillasittande. Och det kan vara kul med träning, men det kanske inte allas prioritet att träna mer än en timme varje dag. Man kan faktiskt statistiskt jämföra vad innebär det att sitta för mycket jämfört med att röka. Man tar stora rökargrupper och jämför med icke-rökare och stora grupper av passiva människor jämför med aktiva. Så kan man då sätta siffror som att en timmes sittande är lika ohälsosamt som att röka 2 cigaretter och kommer förkorta livslängden med 21,8 minuter. Men jag ska inte tråka ut med det. Poängen är det här. Forskningen visar nu att vardagsaktivitet är faktiskt ännu viktigare än dina träningspass. Men också kanske sett debatter i skolorna. Barnens stillasittande är lika hälsofarligt som rökning. Så det finns ju en viktig fråga att adressera. Så vad händer när den står upp då? Rent inte livsstilssjukdomar. Du kan få en bättre ergonomi, alltså bättre för ryggen. Öka din kaloriförbrukning. Jag har själv exempel på när jag gick ner mer än 5 kilo på några månader i samband med att jag började stå upp och arbeta. Du ökar ditt välmående, tränar rygg, muskler, led och balans och kan öka din produktivitet. Och i takt med kunskapen ökar så kommer marknaden också att öka. Men det är så berättat om att det finns relevanta, viktiga problem att lösa för individen och samhället. Det finns en stor och växande marknad. Nu vill jag berätta mer om den första produkten, vår Deskriser. Den kom ifrån att jag tyckte det här var dåliga produkter. Jag brukar säga skit, men nu filmas jag så det ska jag inte säga. De var för enkla, för dåliga eller för stora och otympliga. Så jag tog helt enkelt en stol och ställde på ett bord. Det var mitt första storbord. Eller kanske en ölback ibland eller skokartonger. Och för att få en bättre lösning så satte jag en platt skiva ovanpå. Och då såg jag att en platt skiva som går att höja och sänka, en estetisk lösning som är portabel, det borde vara en hit. Det tog många timmar och det blev många tester. Och idag har vi Freedesk Deskriser. Patentsökt, designskyddad och varumärket är också skyddat. Utöver detta finns det en mängd andra hinder för de som gör en liknande produkt. Det enkla är det svåra. Och det tog alltså tusentals timmar med ett antal konstruktörer inblandade under lång tid för att hitta en så pass enkel och robust lösning. Det är ingenting som någon annan kan göra någon liknande variant av hur lätt som helst. I alla fall inte utan gå in i vårt patentskydd eller vår patentansökan. Vi har produktionsutmaningar. Efter 1 år har vi en välrullande, bra produktion med möjlighet att skala upp till stora volymer på kort tid och det är bra kvalitet. Det har varit en lång resa med många problem på vägen. Någon annan som gör någonting liknande kommer att ha en nästan lika lång resa. Självklart större bolag är något enklare, men det blir ändå utmanande att ta hand om. Vi satsar på att bygga ett starkt varumärke och bra kundrelationer så att även om det kommer liknande produkter så finns det en preferens för just våra. Vi kan också välja samarbete med stora kedjor. Till exempel vad händer man kan ingå i samarbete med Apple som har en design som är väldigt nära besläktad med vår. Eller man går på andra hållet. Walmart köper 10 000-tals men inte 100 000-tals produkter. Det är också sätt att skydda sig. Och bygga marknaden tillsammans. Värdet som nämnde tidigare har ju byggt marknaden åt oss i USA. Det är bara att tacka och ta emot. Och vad händer om Ikea gör en liknande produkt? Ja, men kan kanske 10-dubbla, 100-dubbla våra volymer. Det gör konceptet mer känt. Sist men inte minst, innovation är jätteviktigt. Komma med nya och bättre produkter, ligga steget före. Så kommer det en liknande produkt så är det på gårdagens lösning. Vi ligger redan steget före. Och svensk design är en global styrka. Vi är ett svenskt företag och det kan inte alla vara. Jämför då mot konkurrens, jag nämnde lösningar som jag inte då tyckte var någonting att ha. Instabila, svåranvända, otillräcklig arbetsyta. Och så finns det ju vanliga sänkbara skrivbord. De har självklart sin plats. Det är också bra lösningar. Men om man jämför så kan man säga att kostnaden är hög.
De blir billigare och billigare, men kostar den väsentligt mer än både denna produkt och ännu mycket mer än kommande produkter som vår light-version som kunde sälja för 1 000 kronor mindre nästan än denna produkten. Estetiken kan man uttrycka diplomatiskt, det finns vissa brister. Det finns ingen flexibilitet och de som har börjat hemifrån ska nog inte riktigt tänka sig köpa ett motorstorbord. I skolan så funkar det inte heller. I vissa kulturer, till exempel Sydeuropa, så tänker man inte ens tanken att köpa sådana här. Och det har en viss omställningstid. Ta bort det gamla, rensa ur, få in en ny och montera och använda. Det är en snabbare, enklare lösning. Tittar man då på värde, ska man nått en mycket stor försäljning på kort tid. Så visar att man pratar med folk, framförallt i USA. Varför är det så? Är det för att den är estetisk, har bra vikt och bra pris? De säger nej, det är faktiskt trots att den inte är så estetisk och den är ganska klumpig och ganska dyr. Och jämför man så har alltså vi en platt produkt, portabel, vacker möbel till nästan halva priset av vad Varidesk kostar. Om de nu då säljer för 1 miljard kronor efter några års verksamhet, vad bor för potential? Det kommer ni inte se i våra volymprognoser. Det finns en försiktighetsprincip där. Men det är bara för att illustrera, det finns en stor och växande marknad. Vi har kommit långt på kort tid med små resurser. Började mitten 2015 med ett antal pilotbord, var med på Kickstarter och fick igång hemsidan. Var med på möbelmässan i Stockholm och fick direkt några order från distributörer. Och träffade en amerikan som jobbar med SP Richards i USA. De har i sin tur tusentals outlets med Office Depot och Staples som sina kunder. Så att det blir en containerlast på mer än 1 000 bord. Har nu precis ett katalogsläpp och är redan i dialog om nästa order. Vi utökar nätverket av återförsäljare och distributörer. Håller fokus nu på norra Europa och USA och fortsätter sen i andra regioner. Arbetar vidare med direktförsäljning online med stora framgångar, ska visa exempel på det. Och jobbar vidare med PR, social media och är med på fler mässor. Och tittar på vad som händer med onlineförsäljningen. Från årsskiftet har vi växlat om, gjort om del av hemsidan, kommer göra fler förändringar. Börjat arbeta aktivt med sökordsmarknadsföring. Och i januari hade vi dubbelt så stor försäljning som vi hade under december eller oktober, november. I februari hade vi ytterligare en fördubbling jämfört med januari. Vi hoppas komma tillbaka i slutet av mars och säga att vi har ytterligare en fördubbling. Det handlar om att stoppa in 1 000 kronor i online-marknadsföring och få ut 2 000 kronor, om inte 10 000 kronor i täckningsbidrag. Vi börjar se de effekterna. Och detta bara i Sverige, detta tar vi nu vidare till ett antal andra länder innan sommaren. Många vill ha en liten notis i Dagens Industri. Vi fick en helsida på bästa position. Det har alltså ett PR-värde det som vi håller på med. Det ligger i tiden, det finns ett stort intresse. Vi kommer att jobba vidare nu med en opinionsbildning tillsammans med opinionsledare. Vi har gjort en skolundersökning med 300 skolbarn och visat två saker. Nummer ett, de vill också kunna stå upp och arbeta. Och nummer två, de har inte möjlighet till det idag. Och det här är väl inte bra. Vi vuxna har god flexibilitet på våra kontor. Och våra barn som har framtid har sämre flexibilitet. Det ska ju åtgärdas. Vi har just kommit igång med social media. På Facebook kan vi sprida information och ha interaktioner. På Instagram kan vi bygga ett starkt varumärke baserat på positivitet och inspiration till vardagsaktivitet. Och det handlar om att ha hashtags där vi repostar bilder. Kommer ut med spridning följarnas egna kanaler. Har en tillväxttakt på 100 följare per vecka. Det kan då ge 5 000 följare till årsskiftet. Och det är en väldigt kostnadseffektiv annonsering. Kan kosta ibland 10 öre per kontakt. Vi har blivit antagna till världens största möbelmässa i Milano med 400 000 besökare. Prime Position and Business Swedens monter mitt i mässan. Det här kommer få genomslag. Tittar man på vårt nätverk av återförsäljare, vi fick några stycken för ett år sedan, hade ännu fler i höstas och nu har många till. Och med möbelmässan i Milano i april så kommer det ytterligare fortsatt att växa. Det här ger volym. Det kan ta tid för att handla om katalogsläpp och andra cykler, men det ger volym på sikt. I vår otålighet har vi anställt vår första egna utesäljare.
Och för att inte haft en skola som haft nära samarbete för att utvärdera produkten, göra eventuella förändringar och förstå hur den bäst används i skola, så har vår nya utesäljare på bara från slutet av februari ett antal nya referensskolor och kontakter som älskar produkten. Och det är nästan så, kommer du till en skola så kan du få en kram av rektorn, lärare, för de säger: äntligen vet du vad vi håller på att kämpa för att lösa det här problemet. Vi har börjat krafsa på ytan gällande kontorshotell, butikskedjor som säljer möbler och datorbutiker. G-Data Lund knackar på dörren. Perfekt, säger de. Det kan lyfta upp våra produkter och vi kan lyfta upp er produkter om det återförsäljare av Freedesk. Och därmed, om jag säger att det ska gå från 2000 till 20 000 enheter som en mix av desk risers och andra produkter ni kommer se under detta året. Det kan verka optimistiskt. Det kanske är, men jag vill säga det också realistiskt. Är det satt i underkant med tanke på detta tidigare? Det låter väl osagt. Men det finns en tanke bakom. En container till USA kan innehålla 1 000, 2 000, 3 000 bord. Några containers som har redan ett antal av de här produkterna. Återförsäljningsdistributörer tar de som visar på en föregående bild och de beställer 100 bord var några gånger i år, så blir det också ganska avsevärda volymer. Tänk alla kontorshotell, alla öppna arbetsytor, alla konferensrum, alla skolsalar som har nytta av en sån här produkt som de älskar. Så det finns en tanke bakom att växa från 2000 till 20 000, 50 000 och så vidare. Man kan ta ett kalkylexempel, en desk riser. Listpris på 1900, tillverkningskostnad 500-600 kronor. Vilket ger en snittmarginal beroende på hur volymen fördelar sig på onlineförsäljning, återförsäljare, distributörer på 30-40%. Och det ger då i våra beräkningar positivt resultat redan under 2019. Men det som jag berättat om vår första produkt, var den kommer ifrån och vilka fantastiska framgångar vi har haft på kort tid, tack att den är unik, fungerar bra och fyller ett relevant behov för användarna. Då ska jag berätta kort om vår utvecklingsroadmap. Här skulle också vilja stå en timme och berätta, men det har jag inte då. Vi har alltså en lång lista som vi fyller på efterhand med idéer som kommer från våra kunder, för att återförsälja distributörer och självklart oss själva. Vi prioriterar utifrån return on investment och startar då projekt och förstudier för att förstå bättre vad produkten kan ge. Och idag så har vi en prototyp som faktiskt är med mig här ute på Desk Riser Pro med en fjärde mekanism som lyfter skivan åt dig. Och med Freedesk Power så bygger vi in en elmotor där vi har en prototyp som dessutom öppnar möjlighet för att koppla din produkt med din telefon och dator. För relevanta appar som hjälper dig att bli mer aktiv till vardags. Vi släpper snart Desk Riser Lite med pris som kan ligga nästan 1000 kronor lägre än nuvarande produkter. Men Desk Riser Ease med plastskiva stålben kan vi sälja det för långt under tusenlappen om vi skulle vilja. Det handlar alltså om att bredda produktutbudet och riskmitigering. Kommer liknande produkt så ligger vi redan steget före, som jag nämnde. De gör en liknande produkt på gårdagens variant. Antal andra produkter bär vi ska ha redan. Vi tar fram ett enkelt innovativt laptopstöd som du helt enkelt sätter ett kryss och kan få upp en bättre ergonomisk vinkel på din laptop och lägga till ett tangentbord. Och självklart så går det ändå också att fästa på undersidan med magneter på vår desk riser för en enkel montering och kunna ta med sig. Det finns också ett antal andra produkter för en ökad vardagsaktivitet. Ståbrädor, stolar för aktivt sittande, kanske gåband och appar som just nu tittar på hur kan vi hjälpa våra och andras kunder att bli mer aktiva till vardags, stå och gå mera. Med Personal Space har skapat en möjlighet för folk i öppna kontorslandskap och i skolan att fokusera bättre, bli mer produktiva, effektiva, må bättre och dessutom kunna förvara sina saker och ta med sig i skoläskan eller kontorsväskan eller hänga upp på väggen för ljuddämpning. Där det ser flera problem parallellt. Om du vill veta hur mycket du går varje dag så finns det ju gåmätare idag eller stegräknare. Du kan använda telefonen för det. Men om du vill veta hur mycket du står upp varje dag så finns det ingen bra lösning idag. Det håller vi nu på att utveckla, en stormätare.
jätteintressant produkt att släppa själva. Kanske lika intressant att släppa som en licensierad teknik som vi då kan patentera till tillverkare av de som har stegräknare, Lars Silva, Ombron och så vidare. För att inte tala om alla storbordstillverkare. De kan tycka att detta är jätteintressant. Och nu är detta i lilla högra hörnet nere på sliden. Men på temat enkla produkter för mer vardagsaktivitet, det kanske ska stå i mitten. Det kanske kommer vara den större delen av omsättning framöver. Nu ska jag berätta varför vi tar in kapital för vår expansion. Och det handlar om några saker. Innovation ligger steget före konkurrenterna. Det handlar om att arbeta med produktionseffektiviseringar, kostnadsreduktion för ökad marginal och framförallt, och här ligger bra bit mer än hälften av beloppet, det är att arbeta med marknadsföring och försäljning och ännu mer marknadsföring och försäljning och ännu mer marknadsföring och försäljning. Vi ser att när folk får reda på vår produkt, de får se videos, de får se bilder, ännu bättre de får klämma och känna, så säljer den väldigt bra. Det handlar om att komma ut nu. Det är det vi behöver kapital till. Framförallt. IPO:n samma dag finns i teasern som finns där ute. Det kommer finnas på vår hemsida, Aktietorgs hemsida. Nu har det här där. Värt notera är att den avslutas redan den 6 april. Och det finns redan tekniska förbindelser på ungefär halva beloppet. Det är bara ungefär 6,5 miljoner kronor kvar att teckna. Med det vill jag summera. Det finns en stor och växande marknad. Det har gett som exempel Verdesk som säljer för mer än 1 miljard kronor efter några års verksamhet. Det var en unik första produkt som är varmt mottagande man nästan på kan få en kram av de användare som man presenterar den för de blir så glada. Vi har en innovationsroll man bara fortsätter ligga steget före, både i form av andra desk risers och helt andra produkter som kan hjälpa till en mer aktiv vardag. Och därför ser vi att detta blir en lönsam investering med stort aktieägarvärde, ett företag som kan nå break-even redan under 2019. Och med det så vill jag tacka för er uppmärksamhet.